Lektion 1. Kulturella seder. Seder kommer från traditionella metoder, som att skaka hand med din högra hand. Ja, den gesten betyder förmodligen att du inte gömde ett vapen. Exakt. Det är fascinerande hur gester har så mycket betydelse. Definitivt. De speglar kulturen och värderingarna i ett samhälle. Jag älskar att lära mig om olika seder när jag reser. Jag också. Det är ett bra sätt att få kontakt med människor med olika bakgrunder. Att förstå kulturella skillnader berikar våra upplevelser. Absolut. Det hjälper oss att uppskatta mångfalden i världen. Jag är angelägen om att lära mig mer om dessa metoder i framtida resor. Lektion 2. Fysisk aktivitet. Regelbunden fysisk aktivitet är också avgörande för vår allmänna hälsa och välbefinnande. Definitivt. Det hjälper till att hålla våra kroppar i form och våra sinnen skarpa. Ja, jag mår mycket bättre när jag lägger in träning i min rutin. Jag håller med. Det höjer mitt humör och energinivåer avsevärt. Dessutom är det ett bra sätt att lindra stress och varva ner efter en lång dag. Absolut. Att hitta aktiviteter du tycker om gör lättare att hålla sig aktiv. Exakt. Jag älskar att gå promenader och testa nya träningspass. Det är ett bra tillvägagångssätt. Variation håller saker intressanta. Låt oss åta oss att stödja varandra i våra träningsresor. Lektion 3. Idrottsevenemang. Det pågår många olika sportevenemang den här säsongen. Ja. Sportsektionen ger resultat för många spel och tävlingar. Jag älskar att hålla mig uppdaterad med mina favoritlag och spelare. Jag också. Det är spännande att följa deras framsteg under hela säsongen. Att titta på livespel ger så mycket spänning till upplevelsen. Absolut. Atmosfären på stadion är elektrisk. Dessutom är det ett bra sätt att knyta an till vänner och familj. Ja. Att dela dessa ögonblick skapar bestående minnen. Jag kan inte vänta med att få se några spel tillsammans i år. Lektion 4. Positiva morgnar. Definitivt. Att börja dagen med ett positivt tänk sätter en bra ton. Jag håller helt med. Det påverkar hur vi hanterar resten av dagen. Ja, de där morgonritualerna kan verkligen göra skillnad. Jag älskar att ta en stund för att reflektera och sätta upp avsikter för dagen. Det är en bra övning. Det hjälper mig att hålla fokus på mina mål. Absolut. En positiv start kan leda till en produktiv dag. Jag är glad att dela våra morgonrutiner och inspirera varandra. Jag också. Låt oss fortsätta att uppmuntra positivitet i våra liv. Här är för att göra varje dag till en bra sådan. Lektion 5. Att övervinna utmaningar. Det finns sätt att övervinna utmaningar i livet. Det kräver bara kreativitet och ansträngning. Absolut. Har du några tips på hur man hanterar hinder effektivt? Jag är villig att prova allt som kan hjälpa till att förbättra situationen. Det är rätt tankesätt.
Att vara öppen för nya lösningar kan leda till stora genombrott. Ja. Ibland är ett nytt perspektiv allt du behöver för att hitta en väg framåt. Exakt. Att samarbeta med andra kan också ge ovärderliga insikter. Jag håller med. Att dela idéer leder ofta till innovativa lösningar som vi kanske inte tänker på ensamma. Och att reflektera över tidigare erfarenheter hjälper oss att undvika liknande fallgropar i framtiden. Ja, att lära sig av misstag är en avgörande del av personlig utveckling. Lektion 6. Nukleär spridning. Vi proklamerar så högt vi kan kärnvapenspridningens totala vansinne. Absolut. Det är en kritisk fråga som påverkar alla globalt. Behovet av en kärnkraftsfrysning är avgörande för att säkerställa säkerheten. Ja, utan den ökar risken för eskalering och konflikter dramatiskt. Jag tror att det är viktigt för medborgarna att uttrycka sin oro över detta. Definitivt. Medvetenhet kan driva förändring och främja fred. Det är avgörande att engagera sig i diskussioner om nedrustning och diplomati. Ja, att förstå konsekvenserna av kärnvapen är avgörande för framtida generationer. Jag hoppas att fler deltar i samtalet och förespråkar en säkrare värld. Lektion 7. Vandringssvårigheter. Det beror såklart på ledens svårighetsgrad. Ja. Vi kan kolla online för spårbetyg och recensioner. På så sätt kan vi välja en vandring som matchar våra färdighetsnivåer. Exakt. Det är viktigt att veta vad man kan förvänta sig innan man ger sig ut. Jag vill se till att vi får en trevlig upplevelse utan att överanstränga oss. Absolut. En välplanerad vandring kan vara väldigt rolig. Dessutom är det viktigt att kontrollera väderförhållandena innan vi åker. Ja. Det hjälper oss att förbereda oss för eventuella förändringar i miljön. Jag ser fram emot att utforska några vackra stigar tillsammans. Lektion 8. Att dekorera om inspiration. Det kommer att vara ett utmärkt tillfälle att hitta inspirerande föremål för våra ominredningsprojekt. Ja. Att besöka lokala marknader kan leda till några unika upptäckter. Exakt. Jag älskar idén att införliva originaldelar i vårt utrymme. Jag också. Det ger karaktär och berättar en historia om vårt hem. Dessutom är det alltid en bonus att stödja lokala hantverkare. Absolut. Det känns bra att bidra till gemenskapen samtidigt som man inreder. Jag kan inte vänta på att se vilka skatter vi kommer att hitta på vår shoppingresa. Samma här. Låt oss göra en lista över vad vi letar efter. Bra idé. Detta kommer att hjälpa oss att hålla fokus medan vi surfar. Lektion 9. Framstegskontroll. God morgon. Ja, jag tycker att vi har gjort stora framsteg hittills. God morgon. Jag håller med. Det är givande att se våra ansträngningar ge resultat. Ja, varje litet steg för oss närmare våra mål. Jag är stolt över hur mycket vi har åstadkommit tillsammans. Absolut. Samarbete gör processen så mycket smidigare. Dessutom är det alltid roligt att ta sig an projekt som ett team.
Jag ser fram emot att se slutresultatet av vårt hårda arbete. Jag också. Låt oss hålla farten uppe och avsluta starkt. Ja, vi är på rätt väg. Låt oss dyka in igen. Lektion 10. Utforska alternativ. Ett tag nu har jag funderat på vart jag ska gå härnäst. Vad föreslår du att vi utforskar? Vad sägs om att upptäcka en vacker strand i närheten? Det låter perfekt. Stranden är alltid uppfriskande och avkopplande. Ja. Vi kunde spendera dagen med att sola och bada. Jag älskar den idén. Det är ett bra sätt att varva ner och njuta av naturen. Dessutom skulle en strandpicknick vara så kul. Absolut. Låt oss packa lite snacks och göra en dag av det. Jag ser fram emot att känna sanden mellan tårna. Lektion 11. Historiska perspektiv. Det fanns en tid då brottmål avgjordes på andra sätt. Ja, det är fascinerande att se hur långt vårt rättssystem har kommit. Många historiska metoder för rättvisa var mycket mindre rättvisa och balanserade. Absolut. Att förstå historien hjälper oss att uppskatta vårt nuvarande system. Ja, det belyser också vikten av fortsatta reformer och förbättringar. Jag tror att det är avgörande att lära av det förflutna för att skapa en bättre framtid. Exakt. Diskussioner om rättvisa och rättvisa är alltid relevanta. Jag håller med. De uppmuntrar kritiskt tänkande och medvetenhet i samhället. Låt oss fortsätta att utforska dessa ämnen. De är viktiga för att förstå vår värld. Lektion 12. Frukostdetaljer. Ja, frukost ingår. Den serveras från 7:00 till 10:00. Det är jättebra. Att ha frukost inkluderad gör morgnarna mycket lättare. Absolut. Det är trevligt att ha en måltid färdig redan i början av dagen. Dessutom ger det oss en chans att njuta av en lugn frukost tillsammans. Jag älskar det. Det sätter en positiv ton för resten av dagen. Exakt. Att börja dagen med god mat och trevligt sällskap är viktigt. Jag ser fram emot att prova frukostalternativen de erbjuder. Jag också. Låt oss se till att vakna tidigt och njuta av det. Ja, en god frukost är det bästa sättet att ge bränsle till våra äventyr. Lektion 13. Rankens historia. Efter att prärierna inhägnades fanns det mindre arbete att tillgå. Ja, stora ranker sysselsätter fortfarande många arbetare, men landskapet har förändrats. Det är intressant hur jordbruksmetoderna har utvecklats under åren. Absolut. Förändringarna i markanvändningen har betydande effekter på samhällen. Många familjer förlitade sig på öppen mark för sin försörjning. Ja. Det är en påminnelse om vikten av hållbara metoder. Jag undrar hur rankning kommer att anpassa sig till framtida utmaningar. Det är en avgörande fråga. Innovation kommer att vara nyckeln under de kommande åren. Låt oss fortsätta att utforska jordbrukets historia och framtid tillsammans. Lektion 14. Hållbar inredning. Jag ska ha det i åtanke.
Vad sägs om att använda hållbara material i inredningen? Det är ett smart tillvägagångssätt. Hållbara material är bättre för miljön. Exakt. De ger också en unik touch till vårt utrymme. Ja. Dessutom kommer de ofta med intressanta historier bakom sig. Jag älskar tanken på att skapa ett hem som speglar våra värderingar. Absolut. Allt handlar om att göra medvetna val. Låt oss undersöka några alternativ för hållbar inredning tillsammans. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta. Jag också. Det här kommer att bli ett roligt projekt som ligger i linje med våra principer. Lektion 15. Mjuka övergångar. Det är viktigt för en smidig övergång när vi har de reviderade deadlines. Absolut. Tydliga deadlines hjälper alla att hålla sig organiserade och fokuserade. Ja, det minskar förvirring och håller projektet på rätt spår. Jag håller helt med. Vi måste kommunicera dessa förändringar effektivt. Exakt. Jag kommer att se till att skicka ut ett uppdaterat schema till laget. Det låter perfekt. Det är viktigt för alla att vara på samma sida. Jag tror också att ett kort möte skulle hjälpa till att klargöra eventuella frågor. Bra idé. På så sätt kan vi ta itu med problem direkt. Låt oss fastställa deadlines och sedan planera för mötet. Lektion 16. Halloweenfirande. Högtiden som kallas Halloween firas den 31 oktober varje år. Ja, det är en så rolig och läskig tid. Jag älskar alla dekorationer. Absolut. Folk blir verkligen kreativa med sina kostymer och uppsättningar. Jag håller med. Att klä ut sig och trixa är en höjdpunkt för många. Dessutom är temafesterna alltid fantastiska. Ja. Det är en bra ursäkt att samlas med vänner och ha kul. Har du några planer för denna Halloween? Jag funderar på att ordna en kostymfest hos mig. Det låter fantastiskt. Räkna in mig. Jag kan inte vänta med att se allas kläder. Lektion 17. En brors rum. Min brors sovrum är målat blått och det ser bra ut. Det låter trevligt. Blått är en så lugnande färg för ett rum. Ja. Han har även persienner på fönstren för att styra ljuset. Det är smart. Det måste hjälpa honom att sova bättre under dagen. Definitivt. Dessutom har han en våningssäng som är perfekt för att spara utrymme. Våningssängar är fantastiska, speciellt i mindre rum. Exakt. Det är mer utrymme att leka och röra på sig. Har han dekorerat det på något speciellt sätt? Ja, han har affischer på sina favoritband på väggarna. Lektion 18. Rättvisa och vetenskap. Han hatade regler men hade också en stark känsla för rättvisa som vägledde honom genom livet. Det är en intressant kombination. Det måste ha format hans perspektiv på saker och ting. Ja, den unge mannen studerade naturvetenskap vid universitetet och ifrågasatte alltid status quo. Vetenskap handlar väl om utredning och att utmana etablerade idéer,
Eller hur? Exakt. Han trodde att förståelse för världen kunde leda till positiv förändring. Det är inspirerande att se någon som brinner för både kunskap och etik. Ja, hans resa genom vetenskapen handlade inte bara om fakta utan också om rättvisa. Jag kan se hur det skulle motivera honom att göra skillnad i samhället. Det gjorde det verkligen. Han siktade på att använda sin kunskap för att bekämpa orättvisor var han än såg det. Lektion 19. Politiska initiativ. Andra stora politiska initiativ hon anslutit sig till inkluderar en pro-abortrörelse. Ja, rörelsen är känd för att förespråka kvinnors rättigheter och hälsa. Det är viktigt för att säkerställa att kvinnor har val när det gäller sin kropp. Absolut. Diskussioner kring sådana ämnen är avgörande i samhället. Jag tror att det är viktigt att stödja rörelser som strävar efter jämställdhet. Ja. Påverkan kan leda till betydande förändringar i lagstiftningen. Det är inspirerande att se människor stå upp för sin tro. Definitivt. Det uppmärksammar frågor som behöver åtgärdas. Låt oss fortsätta samtalet om dessa viktiga ämnen. Lektion 20. Klädpassning. När du väljer kläder bör du tänka på om den sitter åtsittande eller för lös. Definitivt. Passformen kan verkligen påverka hur bekväm du känner dig. Ja, det är viktigt att hitta något som möjliggör enkel rörelse. Jag håller med. Du bör också tänka på längden på kläderna. Exakt. Rätt längd kan göra stor skillnad i utseende. Dessutom handlar det om att hitta en stil som passar din personlighet. Ja. Självförtroende kommer från att bära det som får dig att må bra. Absolut. Låt oss utforska några stilar som fungerar för oss båda. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta tillsammans. Lektion 21. FIFA-utveckling. På många sätt följer utvecklingen av FIFA organisationen av fotbollssporten. Ja, det är fascinerande hur organisationen har vuxit under åren. Vid starten av FIFA låg fokus främst på att upprätta regler. Absolut. Att ta fram en standardiserad uppsättning regler var avgörande. Med tiden har det utvecklats till ett globalt kraftpaket inom sport. Ja, den övervakar nu internationella tävlingar och evenemang. Världscupen är en av de mest hyllade turneringarna i världen. Definitivt. Det samlar nationer och fans som inget annat evenemang. Jag är spänd på att se hur FIFA fortsätter att utvecklas i framtiden. Lektion 22. Morgonrutiner. Hur lång tid tar det för dig att göra dig redo på morgonen? Cirka 30 minuter totalt, vilket jag tycker är ganska effektivt. Det är jättebra. Själv brukar jag ta lite längre tid. Verkligen. Vad lägger du mest tid på? Jag gillar att njuta av en lugn frukost och ta reda på nyheterna. Det är ett bra sätt att börja dagen på. Ja, det hjälper mig att känna mig förberedd och informerad. Jag borde försöka införliva en mer avslappnad morgonrutin. Det kan göra stor skillnad i hur du mår hela dagen.
Lektion 23. Historiska metoder. Under 1100-talet infördes en ny metod av en av Englands kungar, Henrik II. Ja, det var en avgörande tidpunkt för många juridiska reformer, eller hur? Absolut. Hans förändringar påverkade i hög grad det engelska rättssystemet. Det är fascinerande att se hur historiska personer kan forma modern rätt. Ja, Henrys initiativ lade grunden för många metoder idag. Jag älskar att lära mig om hur historien påverkar nuvarande system. Det ger oss en djupare uppskattning för de lagar vi följer nu. Definitivt. Att förstå det förflutna kan hjälpa oss att navigera i framtiden. Låt oss fortsätta utforska fler historiska ämnen som detta. Lektion 24. Skriva ut kopior. Jag kan skriva ut ett exemplar till dig i receptionen. Skulle du vilja det? Ja, det skulle verkligen vara till hjälp. Tack. Inga problem. Det är alltid bra att ha fysiska kopior som referens. Absolut. Ibland är det viktigt att ha ett pappersspår. Jag åker dit nu för att få det gjort. Stor. Jag uppskattar din hjälp med detta. Det är mitt nöje. Jag kommer tillbaka om ett ögonblick. Perfekt. Jag kommer att vara här och vänta, redo att granska dokumentet. Låt oss se till att allt är i sin ordning för vårt möte senare. Lektion 25. Lördagsplaner. Vad sägs om att vi träffas i butiken runt lunchtid på lördag? Det funkar för mig. Jag ska se till att vara där i tid. Stor. Låt oss göra klart vår inköpslista innan vi går. Ja, jag ska skriva ner vad vi behöver så att vi inte glömmer något. Perfekt. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta tillsammans. Jag också. Shopping är alltid roligare med en partner. Exakt. Låt oss ta lite lunch efteråt om vi har tid. Det låter som en härlig plan. Jag ser fram emot det. Vi ses då. Jag kan inte vänta på vårt shoppingäventyr. Lektion 26. Historisk kontext. Det är intressant hur samhället förändrades efter att järnvägarna stod färdiga. Ja, omkring år 1900 var många saker annorlunda för kvinnor. Absolut. Utbyggnaden av järnvägar öppnade för nya möjligheter. Det gjorde det. Kvinnor började ta roller som tidigare var begränsade. Ja, det omformade samhällen och hur människor interagerade. Jag älskar att lära mig om dessa historiska förändringar och deras effekter. Jag också. Det är fascinerande att se hur framstegen utvecklas över tid. Ja, varje framsteg ger nya utmaningar och möjligheter. Låt oss fortsätta utforska dessa berättelser. De är så berikande. Lektion 27. Väderproblem. Det är inte bra om vi fastnar i regnet. Jag vet. Det kan lämna oss helt genomblöta. Ja, vi bör kolla vädret innan vi gör några utomhusplaner. Definitivt. Jag föredrar att undvika att bli blöt när det är möjligt. Håller med.
Hur är det med dig? Är du beredd på regn? Jag brukar ha ett paraply för säkerhets skull. Det är smart. Jag borde börja göra detsamma. Ja, det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Låt oss planera därefter så att vi kan njuta av vår tid utan bekymmer. Lektion 28. Historisk miljö. Föreställ dig att bo i en liten stad i den amerikanska delstaten Missouri 1864 eller 1865. Det måste ha varit en fascinerande tid i historien. Ja, många förändringar hände under och efter inbördeskriget. Absolut. Det var en förvandlingsperiod för hela landet. Livet skulle ha varit helt annorlunda då, särskilt för familjer. Ja, utmaningarna de stod inför var enorma. Det är spännande att tänka på hur dessa erfarenheter format framtida generationer. Definitivt. Historien har ett sätt att påverka vår nutid. Låt oss fortsätta dyka in i dessa berättelser. De är så fängslande. Lektion 29. Transportation Evolution. Transporter har förbättrat effektiviteten och bekvämligheten på så många sätt. Ja, det är otroligt hur långt vi har kommit med modern teknik. Absolut. Att resa är snabbare och mer tillgängligt än någonsin tidigare. Jag älskar hur innovationer har öppnat upp världen för oss. Ja, det gör att vi enkelt kan få kontakt med människor och platser. Dessutom är det fascinerande att se hur transporter påverkar ekonomier. Exakt. Det spelar en avgörande roll i handel och kommunikation. Jag kan inte föreställa mig livet utan de framsteg vi har idag. Inte jag heller. Låt oss fortsätta att utforska hur dessa förändringar påverkar våra liv. Lektion 30. Väderberedskap. Och hur klarade du det? Jag lade upp i en vattentät jacka för att hålla mig torr. Det är ett smart drag. Det är viktigt att vara förberedd på vädret. Absolut. Jag går aldrig hemifrån utan att kolla prognosen. Det är klokt. Det kan rädda dig från att fastna i regnet. Ja, att vara proaktiv gör hela skillnaden. Jag borde börja följa ditt exempel och vara mer förberedd. Det är aldrig för sent att börja. Låt oss göra det till en vana tillsammans. Bra idé. Här gäller det att hålla sig torr och bekväm. Lektion 31. Betalningspolicy. Finns det en avgift för kreditkortsbetalningar? Nej, det tillkommer ingen extra kostnad för att använda ett kreditkort. Det är fantastiskt att höra. Det gör transaktioner så mycket enklare. Absolut. Det är bekvämt att bara svepa och gå. Jag uppskattar företag som håller saker raka på det här sättet. Ja, det hjälper kunderna att känna sig mer tillfreds när de handlar. Jag föredrar alltid platser som är transparenta med sin policy. Definitivt. Det bygger förtroende mellan kunder och företag. Jag är glad att vi har alternativ som fungerar bra för oss. Lektion 32. Butiksplats.
Den har definitivt en stor skylt och ligger precis bredvid en livsmedelsbutik. Det gör det lätt att upptäcka. Jag älskar bekväma platser. Ja, det är så användbart när du kan hitta allt på en resa. Absolut. Det sparar tid och gör ärenden mycket enklare. Jag uppskattar platser som prioriterar tillgänglighet för sina kunder. Ja, det förbättrar den övergripande shoppingupplevelsen. Jag kan inte vänta med att kolla upp det själv. Inte jag heller. Låt oss se till att besöka snart. Jag ser fram emot att se vad de har att erbjuda. Lektion 33. Hemsäkerhet. Inga problem. Det är viktigt att täcka alla aspekter av hemsäkerhet. Absolut. Säkerhet bör alltid vara högsta prioritet i alla hem. Ja, vi bör börja med att kolla låsen på alla dörrar och fönster. Det är en bra poäng. Starka lås kan avskräcka potentiella inkräktare. Vi bör också överväga att installera ett säkerhetssystem för extra skydd. Definitivt. Ett bra säkerhetssystem kan ge sinnesro. Dessutom kan utomhusbelysning bidra till att öka säkerheten runt fastigheten. Ja, väl upplysta områden är mindre tilltalande för oönskade besökare. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är viktigt för att skapa en säker miljö. Lektion 34. Budgetspåning. Jag skapar ett kalkylblad för att hålla reda på våra utgifter. Det låter som en bra idé. Det kommer att hjälpa oss att hålla ordning. Ja, att hantera vår ekonomi är avgörande för våra mål. Absolut. Det ger oss en tydlig bild av vart våra pengar går. Dessutom kan det hjälpa till att identifiera områden där vi kan spara. Exakt. Jag älskar tanken på att vara proaktiv med vår budget. Låt oss göra det till en vana att granska det regelbundet. Ja. Konsekvent spåning kommer att hålla oss på rätt väg. Jag är exalterad över att se hur detta hjälper oss att nå våra finansiella mål. Lektion 35. Komma igång. Det håller dig definitivt på tårna. Hur planerar du att komma igång? Jag tror att jag börjar med att beskriva mina huvudmål för projektet. Det låter som ett gediget tillvägagångssätt. Att ha tydliga mål kan styra dina framsteg. Exakt. Jag vill se till att jag har en tydlig vision om vad jag vill uppnå. När du väl har det hjälper det också att dela upp det i mindre uppgifter. Ja, på det sättet kan jag ta itu med en sak i taget utan att känna mig överväldigad. Jag kan inte vänta på att se hur din plan utvecklas. Tack. Jag är exalterad över att dyka in och börja få saker att hända. Låt oss checka in regelbundet för att dela uppdateringar och hålla varandra motiverade.